Välkomna till Rekstudion, avsnitt nummer 53 är vi framme vid och det är fredagen den 5 april då vi spelar in, tittar ut över klassiskt aprilväder. Det är snö i huvudstaden men det ska bli typ 15 plus grader i helgen, så det svänger rejält. Block, är det samma sak i Göteborg? Jajamän, det var, jag började ta nu dock, men ja, det var ordentligt med snö igår och framförallt i förrgår. Det blir ju en rugge. Jag har ju varit utomlands här där det var 25 grader ish sista veckan då vi var där. Och när vi då landade på Arlanda där onsdag eftermiddag. Aj, aj, aj. Det var ruggigt kallt alltså. Man försöker förbereda sig mentalt på den där switchen, men det går aldrig. Ah, ja, vi ska inte klaga. Vi mår bra och så vidare. Det finns folk som har betydligt värre, så vi ska vara nöjda. Hur är läget med dig, Block? Det är bra, det är bra. Inget att klaga på alls faktiskt. Gött ju. Sov lite dåligt, så jag ser lite trött ut, men annars är det fint. Jaha, okej. Okay. Ja, den där sömnen är ju viktig alltså. Så att, man ska vara nöjd när man sover bra så att säga. Känslan är att vi har haft lite sega helger du och jag senaste vi har kört. Men däremot så har kortisarna, både för din del och för min del, de har ju levererat jättebra under en ganska lång tid. Ja. Vi får vända på den trenden nu då. Så bara behålla kortisarnas uppgång men öka upp på helgen. Ja, men jag tycker det. Det låter som en bra plan. Och den här YouTube-kanalen där detta sänds till Dagens Bästa Spels YouTube-kanal. Simon som klipper detta, han har lagt in här en länk. Så om ni bara klickar där, då kan ni gå med liksom, och prenumerera på denna. Så får ni avsnittet direkt när det pushas ut istället för att glömma bort det eller leta upp det själv. Då. Så det är smart. Och vi vill ju få upp antalet prenumeranter där. Vi har ju sagt det att när vi når 1000 stycken så blir det en riktigt, riktigt trevlig tävling. Så det, ja, haka på. Det vore kul och det är uppskattat. Kul att det ökar hela tiden. Då får man liksom en extra boost att tugga på. Bettings, där ju vi bokför våra spel, tog jag fram nu. Och mycket nära plus nu alltså. Vi har ju haft det lite sekt och legat och tuggat på betydligt värre minussiffror. Nu är vi ju uppe på, eller vi är väldigt nära nollstrecket då, efter 449 spel. Och det är som sagt var, helgerna har varit lite si så där på slutet, alltså runt nollstrecket. Däremot har kortisarna levererat och det är ju precis så det är då även här i den här veckan. Nu hade jag filtret på specialen där, så ska det inte vara. Här har vi senaste spelen. Du hade ju Manchester City mot Aston Villa i veckan, ett hörnspel på Aston Villa plus 5 hörnor som var, ja, de vann väl till och med hörnorna med 3-2, visst var det så? Onekligen klockren. 1,80 på den. Och så hade jag Bournemouth raka ettarna mot Crystal Palace i två dagar innan. Det var väl tisdags. Den fick man kämpa lite mer för. Palace fick ett bortdömt mål där också i andra halvlek. Innan då Bournemouth, i denna gång var det Kluivert som avgjorde. Vi kommer till Bournemouth faktiskt lite senare. Men de har löst det i hemmamatcherna på slutet. Krampaktigt, men ändå på något sätt... ja, ganska bra liksom. Så att det löste sig igen. 1,97 där fick vi på den raka ettan. Sen då förra helgen, då var det jag och Chris som kämpade. Och det var framförallt jag som kämpade. Jag missade på Bilbao borta mot Real. Om vi tar dem i fel ordning så att säga. Bilbao plus 1 skets ju. Real vann med 2-0. Sen hade vi en special som inte gick vägen. Inte alls. Blev lite arg på mig själv där efteråt. Man vet ju de här stormatcherna i Premier League. Det blir ju så ofta... tajtare än att det släpps på bromsarna. Och mycket riktigt blev det ju så även denna gång. Så det var inte ens nära. Chris hade överspel i Hammarby-Kalmar. Över 2,5 mål. Som var klart efter redan 24 minuter tror jag. Han kan sitt Bayern. Fiorentina dronovett har jag på säga. Men det var nollbollsspelet. Exakt samma sak. Men Fiorentina nollbollen. Skets sig mot Milan där. Inte någon bra rörelse heller på det spelet. Inte bra. Chelsea minus 1,5 där mot Burnley. Borde ju ha suttit såklart, men Chelsea gjorde en klassisk Chelsea. Det svänger friskt runt detta lag och det blev 2-2 den matchen faktiskt, trots en man mer. Sedan hade Chris Malmö över 2,5 mål. Det var ju på lördag då. Kanon såklart. Träffade dock inte toppen på detta odds. 2,65 fick Chris. Det fanns ju högre på denna när matchen började. Och så West Ham, halv torsk borta mot Newcastle. I den svängiga matchen mot Newcastle då,
det blev 4-3 till slut, så halvtorsk på den. Och så Lille mot Lens, raka ettan förra fredagen till 2-0-8. Den lyckades jag i alla fall få in. Så var det med detta. Jaha, helgen här, Block. Jag gjorde en notering att allt rullar på som det ska, förutom La Liga som ligger lågt i helgen. Jag vet inte riktigt varför. Mm-hmm. Det är väl, kan det vara att det är cupen eller? Nej, jag kollade det också. Jag hittade inte. Det kan vara jag som kollade för hastigt, men jag hittade faktiskt inte cupmatcher heller. Så jag vet inte vad som sker i Spanien. Det är säkert någon fin anledning, men ingen La Liga i alla fall. I övrigt rullar det på. Har du noterat något speciellt eller? Nej, egentligen inte. Vi har, ja, det är som du rullar på, som du sa. Vi har en bra match i Liverpool United, annars är det en rätt vanlig Premier League-omgång. Ett par bra Championship-matcher. Sen har jag inte jättebra koll i övrigt vad storligorna bjuder på. Men jag kan inte dra med någon annan stor match till minnes rakt upp och ner i alla fall. Mm. Svenska bollen har ju nyligen dragit igång till Chris stora förtjusning. Hur följer du den? Är det speciellt noga eller halvnoga eller? Nej, inte speciellt noga alls faktiskt. Okay. Jag går väl och kollar på kanske någon blåvitt match den här säsongen. Men kommer nog inte se speciellt mycket på TV tror jag, utan det kommer bli fokus på europeiska ligorna, eller framförallt de brittiska öarna, och sen EM då när jag kickar igång. Mm. Låter bra det. Vi brukar surra lite om fredagsmatcher. Jag noterade Rotherham Plymouth som ju rullar i The Championship. Det är ju ingen sån här sexy match på så sätt. Men ändå på något sätt intressant tycker jag. Med tanke på att Rotherham ändå sprattlar till på hemmaplan, i alla fall resultatmässigt. Sen att de lyckas vinna vissa matcher, det förstår man ju ändå inte. Det var ju turligt här nu mot Millwall då senast till exempel. Men lite läskiga är de ju ändå när de spelar hemma. Trots att det är väldigt uppgivet då i tabellen. Och Plymouth har ju tappat alltså. Vad säger du där spontant? Ja, de sparkade ju tränaren Ian Forster efter senaste matchen. Så nu blir det... Ja, det var ju... Jag har inte gått bra liksom. Det var ju, kom ju väldigt väntat liksom, att de skulle sparka. Frågan var bara om de skulle göra det tidigare när man hade ett landslagsuppehåll och kanske skulle kunna ge den nya tränaren som tar över liksom, temporärt en lite bättre förberedelse. Det blir ju rakt in i het luften och så en måste-match. Det här är ju... man måste ju inte ta 3 poäng för att överleva, men det vore ju väldigt kritiskt. Speciellt när Huddersfield liksom möter Millwall, så någon av dem kommer ju ta poäng. Vi får se. Ja, nej, den ska faktiskt bli intressant att följa. Jag klickade lite hastigt fram till nästa match jag tänkte nämna. Det blir inget spel heller i den, men Lille-Marseille spelar ju ikväll i Liga. En rätt fin match faktiskt. Där är det två lag som har ögonen på Europa League-kvartsfinaler på torsdag såklart. Lille möter Aston Villa och Marseille mot Benfica är väl. Så att den här matchen blir väl lite så, det är nästan en vecka till Europa League-matcherna. Men i alla fall, det är ju två lag som har viktiga matcher som kommer till veckan. Och Lille spelade vi förra fredagen hemma mot Lens, då vann man rättvist 2-1. Får vi ännu högre odds denna gång. Är lite sugen på Lille faktiskt. Marseille har förlorat här 2 matcher i rad. 3 om man räknar in senaste Europa-matchen också. Så att Lille gillar lite mer för dagen. Det skulle faktiskt kunna vara en helt okej etta. Ska hålla ögonen på den. Linar lite lätt mot den just nu då. Men vi kan väl kicka igång med första skarpa, och det blir väldigt mycket från The Championship och även Premier League. Vi har ett spel från Serie A också under söndagen ska sägas, men annars är det väldigt mycket England, och det är ju som det brukar vara när du och jag kamperar ihop. The Championship först då. Ska vi se, det blir den som startar 13:30 imorgon, Norwich Ipswich. Den är ju viktig alltså, minst sagt. Norwich i playoffjakt och Ipswich direktplatsjakt. Vad säger du här då? Ja, och det är väl det som jag grundar mycket av mitt faktiskt kommande spel på också. Det är inte bara en superviktig match, utan det är ju ett derby faktiskt. Även om det skiljer lite avståndsmässigt mellan dessa klubbar, så är det en ganska infekterad rivalitet. Jag tror det kallas East Anglian Derby. Det kallas också för Old Farm. Och det tror jag kommer spela in i den här matchbilden. Jag tror att det kommer vara, men läser man på fansforum så låter det nästan minst lika viktigt att Norwich når playoff som att Ipswich inte går liksom direkt upp. Det är liksom på den nivån vi snackar. Dessutom har Ipswich inte vunnit det här derbyt på 15 år.
och då har de spelat på varandra liksom typ 13-14 gånger. Så att det kommer, jag tror att det kommer brinna rätt ordentligt på plan. Jag läste på lite om tidigare derby också. Det har varit allt från att liksom, tränare vänder sig om och säger liksom, fuck off till liksom, fansen. Och mycket liksom, uppsnackad rivalitet. Så det kan nog synas på dagens kortmarknad, trodde jag i alla fall. Jag trodde vi skulle se en lite högre lina. Men här får man över 4,5 till 1,87. Vilket jag tycker vore mer rimligt om det inte hade liksom, den här derbyfaktorn. Så jag tycker att man mer kollar på underliggande statistik som inte liksom, det är inget supermärkvärdigt att anmärka på. Vi har en domare som snittar liksom precis på 4,5-strecket och vi har två lag som snittar liksom precis under och så är det en viktig match. Men med den här derbyfaktorn tycker jag faktiskt att vi ska få lite lägre än 87 på spelet. Så det blir min första skarpa. Ah, nice. Faktiskt ny info för mig. Ibland är det ju komiskt hur länge man har varit med i branschen och följt vissa ligor, men missar liksom vissa detaljer. Just det här visste jag faktiskt inte, att det var så pass infekterat mellan lagen. Vad sa du? Old Farm? Exakt, det är en liten peak. Det är väl någon form av peak där. Att, jag tror att de gillar inte att man säger det heller. Men det är väl mycket farm, liksom lantbruk där uppe i. Jo. Det finns väl en anledning varför Ipswich kallas för traktorpojkarna också, så att säga. Många traktorer som kör runt där. Men nice. Det låter ju kul. En match som man definitivt ska försöka se då också. Man gillar ju när det hettar till och det blir lite glåpord och så vidare. Det här gillar vi. Över 4,5 kort alltså till 1,87. Drar igång detta. Vi ska väldigt snart tillbaka till The Championship igen, flera gånger faktiskt. Men vi ska sticka emellan med en Premier League-spel som jag gillar den faktiskt jättemycket. Jag vet inte, det är alltid lite svårt att säga så här oddsmässigt som ändå är det primära. Men jag tror jättemycket på Bournemouth här, alltså mot Luton. Luton rasar ju ihop precis enligt planerna och det luktar ju The Championship lång väg om laget. Nu var det ju absolut inte så illa mot Arsenal senast, följde ju faktiskt bara med 0-2 och de höll ihop det rätt bra. Men det är ju väldigt stor skillnad på Luton borta och hemma. Här hemma på Kenilworth Road så är det ju nästan alltid lite bara borran i huvudet och köra. Väldigt naivt och man tappar väldigt mycket bakåt. Och Bournemouth tycker jag, nämnde ju Kluivert där nu senast i introt. De har inte bara Solanke som matchhjälte. De har flera andra spelare som kan avgöra. Jag tror att det blir en väldigt passande matchbild här. Man har som sagt vunnit 3 matcher i rad. Ganska knappa segrar, har ju vänt stora underlägen och så vidare mot inte speciellt imponerande motstånd, men Bournemouth har ju ändå gjort det bra, visar liksom ett härligt go och kör nog bara på. Det finns ju väl ingen sån här jättemorot tabellmässigt, men det tror jag inte spelar så stor roll i detta läge i alla fall, utan de bara tutar och kör och gör det bra och är ju mycket bättre än Luton. Så att jag gillar den här väldigt bra. Nu står sig den här tvåan väldigt bra också, såg jag, mot övriga marknaden. 1,97 får man ju inte alls någon annanstans. Så bara av den anledningen kan det vara intressant att syna detta. Vad säger du här, Block, som följer med väldigt noga? Nej, men jag tycker att det låter rimligt. Det är ju en gedigen skadelista Luton också. Det har ju synts lite på hur man har fått med sig poäng på slutet. Så men jag kommer nog sitta och spika det här på ganska många system på stryktipset om vi drar parallellt dit. Så det känns som ett klokt drag. Nu ska säga, bara för jämförelse så kan ni se här, ni vet ju det att om man spelar på Asian Line så brukar man ofta få högre odds. Om vi kollar Asian Line här då så är vi nere på 1,93 på Bournemouth. Det säger en hel del om vad nya Expect sitter och pumpar ut för odds på 1-2-marknaden på just Premier League och andra stora intressanta ligor. Allsvenskan till exempel. Det är väldigt fin återbetalning på just 1-2-marknaden. Då har vi inte ens nämnt den här guldtimmen ju, då man får ännu högre odds. Men i alla fall, väldigt, väldigt fin denna tvåa, tror jag. Och den är med i slippen numera. Då ska vi tillbaka till Championship direkt. Och du ska surra om Blackburn Southampton. Nej, men jag har ju spelat ganska många underspel på Blackburn senaste, egentligen sen just det tog över rodret och har gått väldigt bra klir i kassan. Nu blev det ju målkalas senast mot Sunderland, men jag tror personligen att det
spelar mer in på att Sunderland spelar med liksom ett superung trupp och inte egentligen håller tillbaka så mycket bakåt, som gjorde att det blev en så pass svängig tillställning. Mm. Jag är mycket väl medveten om att Southampton är det är ju ett av ligans absolut mest offensiva lag. Men du fick ju åka på plumpen mot Ipswich, och man får väl ändå konstatera att möjligheterna till direktuppflyttning är mer eller mindre obefintliga. Det är väl, jag har skrivit till något, ett mirakel nästan. Så det är väl snarare att man får börja infinna sig att sikta in på playoff och förbereda sig för det. Så jag tror inte att det kommer bli någon så här supermassiv jagande. Vi får se kring den aspekten. Men huvudfokuset i det här spelet är just på Blackburn, på Eustace. Man sitter strax under 2xG totalt sen han tog över. Tycker han verkligen har fått till en tydlig defensiv struktur. Och då tror jag att under 3,25 Asian faktiskt är ett ganska fint spel. Jag satt på samma på Ipswich, och Ipswich är typ liknande lag som Southampton, både i var man ligger i tabellen och även hur man väljer att man gör mycket mål liksom. Mm. Men då fick vi en väldigt avslagen tillställning. Blackburn lyckades ta bort deras liksom offensiva hot nästan fullständigt, och matchen nådde ju liksom inte ens 1,5 XG. Så jag tror att vi skulle kunna få något liknande här, och då väljer jag att ta under 3,25 till 1,85 här på ny expert. Mm. Bra ju. Visst är det ändå ganska uppfriskande i The Championship, den här toppstriden ändå, som ju ganska tidigt såg ut, du vet, Leicester bara sprang iväg och alla såna här förstås sig på det, satt och gottade sig. Nu ska vi inte hälla salt i de såren, men förstår det. Och direkt uppflyttning på Leicester och så vidare. Det var ju stort sett klart. Nu har det ju hänt väldigt mycket. Och att Ipswich ändå håller upp fanan liksom, och är och hugger fortfarande om en av direktplatserna. Och Southampton som såg ut att hugga rejält har tappat tillbaka, som du säger, och det ser ut som playoff. Ändå kul att det har hänt en hel del där. Det såg ut att vara väldigt klara tendenser tidigt, men det är uppfriskande tycker jag. Mm, jag håller med. Och absolut för er som sitter på Leicester att gå upp direkt. Det är klart att jag hoppas att era spel ska sitta. Jag menar ingenting annat, men det är kul att det svänger i alla fall. Bra, Middlesbrough Swansea ska vi studsa till. Här var jag var länge tveksam om jag skulle släppa igenom den här till 1,81 på Middlesbrough, raka ettan, eller Asian-alternativet då, som är spelet. Det finns lite högre på övriga marknaden, ska sägas. Men jag har en bra feeling för Mids. Alltså. Det snackar om att man har fått en gratisbiljett in i det här igen. Det var ju nästan som man räknade ut laget för x antal veckor sedan. Men nu har man verkligen kommit tillbaka och hade ju en drömomgång nu senast då man själv vann, samtidigt som alla huvudkonkurrenter där i jakten på sista playoffplatsen i första hand då förlorade. Så att man slog ju själv Sheffield Wednesday senast hemma 2-0. Wednesday är ju inte speciellt bra på bortaplan, så det är väl ingen jätte så här, värdemätare direkt, men det var väldigt stabilt och man vann helt rättvist. Jag tror att det är bra chans igen alltså. Carricks gäng drömmer vidare om playoff. Skadelistan är ganska jobbig fortfarande, det har det nu varit i stort sett hela säsongen, men jämför man med när det var som värst så är det ju betydligt bättre nu i alla fall. Och så möter man ett Swansea som jag tycker ändå inte imponerar, även om man har ryckt upp sig en del och man ligger på under halvan, är ju inte klara ännu för fortsatt spel i The Championship, men man kommer att klara sig. Så pass bra är man. Men jag tycker ändå att man är något hack bakom Middlesbrough, som sagt var har en fin morot här på playoffplats att kämpa efter. Swansea föll senast hemma mot Queen's Park Rangers 0-1. En match där man ändå var värda poäng. Men lite tveksamma fortfarande Swansea. Och jag tror väldigt mycket på ettan. Jag var lite in om man skulle isolera spelet och spela Middlesbrough bara över 1,5 mål. Det kanske kan vara ett alternativ också, men det blir raka här. Vad säger du, Block? Mm. Nej, men jag tycker att det är rätt sida att ta i den här matchen. Jag har tagit ett spel på en, du sa isolera Middlesbrough, isolerat en specifik spelare faktiskt. Ja, okej. Okay. Som jag har tagit privat. Jag kollade att Swansea 6 senaste insläppta mål har samtliga varit på fasta situationer, och i tror jag 4 matcherna har man släppt in mål från motståndarens mittback, de 3-4.
Så jag har faktiskt tagit ett målskyttespel på Matt Clark då, i Middlesbrough. Tagit ett skott i 5 raka matcher och även den mittbacken som jag tror mest på gentemot han och Hausson. Så tog den till, jag tror, 15 gånger pengarna. Aha. Som en liten mini grej. Ja, stod tyvärr inte kvar här på nya expect längre. Så man kunde, annars hade den kanske smugit in med någon mini-unity-podden också. Men det, tyvärr. Ja, okej. Okay. 9, vad sa du? Okay, 9,50 verkar vara nu på mätlagen. Ja. Som håller. Ja, exakt. Ja. Det är lite skillnad på det åtsätt du fick. Ja, men det är bra. Bra ändå. Det kan jag hålla koll på. Då ska vi till ytterligare ett spel i The Championship. Det spelas som sagt var hejvilt i denna liga. Då vi två kör Queen's Park Rangers Sheffield Wednesday på tur. På tal om underspel då, som du har kört en hel del på Blackburn. Jag har ju nött på med en hel del underspel på Queen's Park Rangers. Det har väl gått lite upp och ner. Det har varit någon snopen torsk här. Det var väl senast mot de spelade hemma mot Birmingham då de gjorde 2-1 i 92. Då hade jag ju till exempel underspel. Men man är ju det laget som har tajtast underliggande siffror. Alltså XG och XGA under den andra hälften av säsongen i alla fall. Ungefär sedan Cifuentes tog över. Det har ju blivit en annan profil på Queen's Park Rangers. Man riskerar inte lika mycket och det har varit ganska många undermatcher den senaste tiden. Ännu fler undermatcher har ju Sheffield Wednesday haft senaste tiden. På de senaste 10 har 8 gått under 2,5. Och här tror jag en sån match där det blir väldigt försiktigt spelande. Wednesday är ju inte bra på bortaplan. De är ju jättenöjda om de kan hålla utgångspoängen här. Jag tror att de är ute efter 0-0, möjligtvis 1-1 då kanske man kan nå. Och Queen's Park Rangers gråter nog ändå inte om man skulle ta en poäng. Man håller ju ändå då den här hyggliga distansen ner till strecket. Det står det 0-0 i slutet, så tror jag inte det blir någon enorm forcering från Queen's Park Rangers sida. 1,70 under 2,5. Det är inte så att, ni ser, jag sitter ju kvar på stolen. Jag har inte ramlat av den, men jag tycker den är ändå okej. Okay, alltså. Jag ser ju 0-0 länge här. Block, vad tror du? Kan jag vara farligt ute? Nej, jag tror att det är klokt ute. Jag tror att det blir en målsnål historia faktiskt. Så det, jag tycker att det var ett helt rätt spel. Mm, det är möjligtvis här om man kan vara lite järvare på mållinan. Alltså. 2,38 under 2 till exempel. Och verkligen gå för den här 0-0-känslan. Och så kanske att det kommer ett sent mål i slutet. Då klarar man sig också kvar. Då. Sen blir det ju push då, om det skulle bli exakt 2 mål. Men vi kör på där på 2,5 och försöker slita in den. Mm. Bra, då var lördagskopplet i mål och vi jag slänger in en sista faktiskt. Ja, du gör det alltså. Ja, jag hittade en till sådana, eller det är en bettbilder, så det får gå in på Huddersfield Millwall här. Aha. På hörnerna, och så klickar du på Huddersfield att få flest hörner och sen slänger du in över 7,5 hörner på, man kan ju bara behöver inte klicka på bettbilderna, så det räcker att klicka på hörnspelaren så blir det automatiskt. Aha, jag tryckte på bettbilder då, men det blir väl samma sak. Vi ska se Huddersfield flest hörnor, 1,60. Mm-hmm. Ja, och sen över 7,5 hörnor. Generellt så tycker jag ju att Kambi på de här bettbilders är ganska återhållsamma, att man nästan tummar lite väl mycket på marginalerna, och det kan ibland så att man får till och med lägre odds när man kombinerar två lågoddsare. Mm. Den här tycker jag att den är lite välkryddad. Men det är två stora anledningar till det här spelet. Dels är det att Huddersfield behöver ju verkligen jaga. Jag tror att vi alla lika resultat så är det Huddersfield som är betydligt mer missnöjda än Millwall. Som jag tror skulle kunna vara väldigt nöjda med att komma härifrån med en poäng. Det är ju ett väldigt viktigt möte här i botten. Millwall har dessutom båda sina vänsterbackar skadade. Så de kommer spela med en högerfotad, förmodligen McNamara, som på vänsterback. Så jag tror inte att det kommer bli samma inläggsfrekvens från den sidan i alla fall. Dessutom har Huddersfield blivit ett lite bättre hörnlag igen på slutet efter att de bytt tränare. Så att jag tror att det kommer att man vinner hörnarna, och då tycker jag att lägga till den här över 7,5 som har suttit i de flesta av lagens matcher sedan. Ja, båda har ju faktiskt bytt tränare. Det tycker jag borde inte ge 2,04. Så det blir den kombon här idag. Och sen jobbar vi att Huddersfield inte nätar
det absolut första som händer. Då tror jag att vi sitter bra i botten. Ja, men exakt. Det är alltid det som är lite läskigt med de där. Men ja, nej, men kul. Den här kom ju helt, helt spontant. Det var ingenting som var inritat i lilla manuset som ligger där framför. Ja, men snyggt. Sånt här gillar vi. Från den då till specialen. Nu ska vi kolla på specialen här. Som ni ser inne på Expect Special finns det ju betydligt många fler. Det är inte bara vi som gnuggar på med våra specialer här, utan nya Expect lägger ju upp egna kombinationer. Syna gärna dessa. Ibland finns det faktiskt sånt som man verkligen gillar. Och de ska vara boostade. Här ligger våran. Det är ju söndag då, 16.30. Och det är ju den här stormatchen då som Block nämnde. Manchester United-Liverpool som ska synas. Här har vi, det blir en liten Liverpool superior spel här kan man väl säga. Liverpool ska ha flest avslut. De ska ha flest avslut på mål. Och så ska de ha flest hörnor i den här matchen. Och vi får 2,25 på detta. Berätta Block, hur går tankarna? Nej, men det är väl ingen liksom, som har missat att Manchester United släpper till otroligt mycket chanser. Jag vet inte hur många skott det var man släppte igår. Det var väl nära 30 skott man släppte mot Chelsea. Och sen så blev det ju till slut tre mål i baken om man förlorade. Eller vad blev det? Blev det 3-2 eller 4-3? Ja, 4-3. Man släppte, 4-3 tror jag. Man gjorde ju två där i slutet. Så man släppte ju fyra mål. Och det är ju defensivt så är det ju, ja, det är ju kaos i Manchester United. Man har ju hur många mittbackar och dessutom Shaw är ju också skadad. Så hur många mittbackar med som är skadade i alla fall. Och jag vet inte riktigt ens vad man kommer kunna ställa upp med för mittbackspar på söndag. Det är liksom den nivån är det. När man då redan är det lag som snittat näst flest tillsläppta skott av alla lag i ligan. Alltså det är bara Sheffield United som är värre. Så man är sämre än Luton, man är sämre än West Ham, man är sämre än Burnley. Liksom det är otroligt uselt. Så jag känner mig väldigt trygg igen då att jag tror att Liverpool kommer skjuta flest avslut här, givet att man inte liksom plockar ett rött eller gör mål minutet. Men även om man gör ett ganska tidigt mål så tror jag att man löser det här bekvämt. Så det blir en Liverpool superior. Jag tror att nu har man ju allt i egna händer här i titelracet. Salah fick kliva av och vilas ganska tidigt. Gick väl ut i 60 här mot Sheffield United. Nunes fick göra mål, bra självförtroende. Och, jag tror att det blir en dominans faktiskt. Mm, det gillar vi. Och så lite boost från nya expect på deras, så vi får 2,25. Kanon, jag gillar att du involverade West Ham där du rabblade upp några bottenlag i Premier League. De släpper till mycket avslut. Jo, jag vet. Det lät ändå kul att tillsammans med de andra. Nej, jag gillar det. Bra, den är med. Vi ska se, var det något jag tänkte säga där? Jo, men United, ja. Den här 1-1-matchen mot Brentford, de som bara kollar på resultat, de kanske tänker att men det var ju inte så illa, men där kunde de ju ha släppt in 5-6 mål. Ja, men seriöst. Den ettan satt man ju och jobbade på. Det var stryktips det blev, va? Mm. Ja, det var ju fan. Det var ju hur många de träffar och lägen som helst. Det var ju faktiskt. Bra, då är den där. Och så sen ska vi göra lite mer byggare Bob ju. Byggare Bob heter det inte, men ni fattar vad jag menar. Bett Builder. Vi ska till byggare Block blir det till och med. Sheffield United mot Chelsea. Och det är ju då två timmar senare börjar ju den på söndagen. Och här ska vi också bygga ihop något ju. Berätta. Ja, jag blev lite samma tema då som Huddersfield. Vi kommer spela att Chelsea får flest hörner och att det blir över 8,5 hörner i matchen. Chelsea, vi nämnde ju precis att de slog United där igår kväll och kollade kommer med ganska gott självförtroende, även om det kanske inte var någon superinsats, så avgjorde man ju sent och tog nog med sig den delen. Skapade då 12 hörner, skapade även 12 hörner matchen innan mot Burnley, möter nu det lag som som sagt släpper till flest skott, mer än United alltså, släpper till flest hörner, flest inlägg, ligans absolut sämsta lag, Sheffield United. Och då känner jag mig ändå ganska övertygad om att Chelsea faktiskt ska vinna hörnspelet. Det är ju ett Sheffield som också släpper in minst sju hörner, såg jag, för motståndarna i 7 av de 9 senaste. Skapar förvisso ett par. Ofta sticker man upp här och var och får något läge att kunna, precis som Luton, och kunna göra mål på en hörna. Så jag tog med av den här, för jag tror att det kommer bli ändå
ganska skottglatt, ganska inläggsglatt och målglatt, så då tror jag att vi får en fin boost att lägga in det här. Så 1,92 får vi på kombon, och det tycker jag känns som ett bra spel. Ja, bra, exakt. Vi sluktade mycket av det mesta i den här matchen. Jag tänkte på det, att det kan ju bli väldigt stora siffror igen, alltså målmässigt. Chelsea gör ju rätt många, men släpper ju till väldigt många också då. Det såg vi, om inte annat, igår här mot United. Precis. Satt man för övrigt på United plus en halv. Jag var tvungen att ta den bara på, tyckte oddset gick upp så pass mycket. Fick man bita i det sura äpplet med Chelseas två mål där på stopptid. Mm. April har börjat riktigt illa. Jag har ju sprungit ganska bra under en tid här, men april har börjat väldigt kallt. Så vi hoppas verkligen att det vänder. Fascinerande när alla klick bara springer ut genom fel dörr. Det är lite frustrerande. Så, då ska vi sätta punkt för detta avsnitt med ett drag i Serie A. Vi kan ju faktiskt spela på annat än bara engelska matcher. Hellas Verona mot Genoa. Jag skrev till dig, Block, sent igår kväll att den här kommer säkert att droppa en del tills vi ska spela in. Det har den gjort, men jag tycker fortfarande att den är okej till dessa nivåer. Det är Hellas ettan här till 1,87 på nollbollen som jag är lite intresserad av. Det här är två lag på den undre halvan och det lär knappast spruta in mål i matchen. Det är två ganska tajta lag, och det är i synnerhet viktigt för Hellas då, som är betydligt närmare det här nedflyttningsstrecket. Bara två poäng ner till Empoli som ligger under. Man får hålla Genoa lite högre i grunden, så är ju. Men ganska jämna underliggande siffror den senare hälften av säsongen såg jag. Och Hellas har ju fördelen av hemmaplan som givetvis ska betyda ganska så mycket. Genoa, inga hjältar på resande fot. Dessutom lite sämre truppläge för gästerna. Om jag har kollat rätt här så är ju bland annat Retegui avstängd. Lagets bästa målskytt så här långt. 6 mål har han gjort. Möjligtvis att några andra spelare också faller borta på grund av skador. Så att den var lite högre igår kväll, som sagt var. Då tyckte jag att det var väldigt intressant på hemmaettan. Man får nog ändå värdera det kanske till 55-45 på en nollboll. Möjligtvis att det ska vara till och med ännu lite högre procent på Hellas. 1,87 tycker jag därför är helt okej. Block, är det någonting du har att säga här, eller är det bara att köpa surret? Det är nog bara att köpa för mig här. Jag får le och vinka. Jag vet inte vad jag sa på Retegui. Hur uttalar man det? Är det Retegui eller? Ja, det är jag också fel person att fråga för. Ja, den är lite lurig. Retegui. Ja, skitsamma. Ni vet vem jag pratar om i alla fall. Mm. Bra, det var sista spelet och vi kan då summera. Nu gick vi inte igenom guldtimmen i match för match i Premier League. Det brukar vi göra då och då. Men vi nämnde den i alla fall. Kom ihåg det om ni ska spela på Premier League på 1-2-marknaden i synnerhet då. Att spela mellan 12 och 1 på lördag. Då får du ännu högre odds på den marknaden. Icket att förglömma. Så, då summerar vi. Det blev en hel del till slut här. Vi inledde med överspel på antal kort i Norwich Ipswich. Över 4,5 antal kort till 1,87. Sedan raka tvåan på Bournemouth, borta mot Luton. 1,97 på den. Blackburn Southampton underspel under 3,25 till 1,85. Och så raka ettan Asian minus 0,5 på Middlesbrough hemma mot Swansea 1,81. Och så underspel i Queen's Park Rangers Sheffield Wednesday 1,70 på under 2,5 mål. Sedan då den första alltså bettbilden där Huddersfield ska ha flest hörnor mot Millwall och att det samtidigt ska bli över 7,5 hörnor i den matchen då. 2,04 får vi då på det spelet. Och så specialen kommer sen. Liverpool Superior, de ska ha flest avslut, de ska ha flest avslut på mål, och så ska de ha flest hörnor också i matchen borta mot United på söndag eftermiddag. 2,25 får vi på denna. Och så sen bettbilden nummer 2, Sheffield United Chelsea står för denna, över 8,5 hörnor och att Chelsea får flest hörnor. 1,92 får vi då på den dubbeln i singeln så att säga. Och så sen Hellas Verona nollbollen hemma mot Genoa. Också det då under söndagen. 1,87 på Hellas. Minst 18 år är det ju som gäller när det kommer till betting, och har du problem eller någon i din omgivning som har problem så finns stödlinjen.
Så ja. Då är det bara det roliga kvar. Jobba in allt detta. Tack för din medverkan, Block. Tack själv. Vi ses om några veckor igen. Vi ses om några veckor igen, ja, precis. Och sen ses vi ju även nästa vecka med, ja, det är väl Elevants tur då att kliva in i studion igen. Missa inte detta. Trevlig helg. Ciao.